Så här gör du en liten praktisk strykbräda. Den är bra att ha bredvid när du sitter och syr eller om du behöver ta den med dig. Så här ser den ut när den är klar. Här gör jag ett litet hyllplan från en liten hylla som jag har kasserat. Och det vita jag har här under, det är termolam. Det vill säga sånt som man har när man syr grytlappar. Och det är väldigt värmetåligt, därför är det bra att ha i här. Jag häftar fast här på kortsidorna först. Och spänner ganska så hårt fast. Och gör färdigt kortsidorna först. Blir inte en häfta bra, så dra ut dem och sätt in nya. Det är det allra bästa. Sen tar jag långsidorna och jag spänner också här med fingrarna. Och nu när jag tar sista sidan, tar ganska hårt. Och som ni ser har jag hoppat över hörnorna. Och det har jag gjort med flit. Och då tar jag en papperssax här och klipper bort överflödiga. Jag tar inte min fina sax ifall jag råkar klippa i en häfta. Då förstör jag ju saxen. Så jag tar en sax som jag inte är så rädd om. Så där, nu är det platt och fint. Jag behöver inte göra fina hörn med termolamen. Här har jag ett trikåtyg som jag vill ha som överdrag. Det är inte presssäkert, men den här är bara tänkt att ha som en extra. Man ska aldrig glömma strykjärnet på den. Och jag häftar fast kortsidan först. Och eftersom jag ska ta ganska mycket så vänder jag alltihop här så att jag kan använda min högerhand på bästa sätt. Och häftar även den andra kortsidan. Sådär. Kolla att jag inte fått något konstigt väck som jag inte är beredd på här. Och sen tar jag långsidan. Och jag gör inte häftor ända ut i hörnorna nu heller. Det kommer jag till alldeles strax. Sådär. Och sista långsidan. Och här spänner jag ganska mycket så det blir riktigt slätt och fint. Hela tiden har koll på att framsidan blir fin och det inte är några konstiga rynkor. Nu ska jag göra hörnet. Och det är det lättaste att jag drar in hörnet maximalt. Det blir en häfta som inte är bra. Den tar jag bort. Sen viker jag in kanterna, slätar till. Drar åt sidan och häftar fast. Och gör så i alla hörnorna så det blir riktigt platt och fint. Man vill ju inte att undersidan av den här ska bli knutig, för då får man inte ett platt underlag när man ska pressa. Här hade vi mycket tyg över, så här klipper jag bort. Återigen använder jag inte bästa saxen. Sådär, det är fint. Och ni ska vara glada att jag inte har med originalljudet här, för det smäller ju väldigt. Använd gärna hörselskydd, men ni ska vara rädda om era öron. Som jag brukar säga till mina elever, man får ju bara en uppsättning var och ersättningen med hörapparater blir aldrig lika bra som originalet. Sådär, slätt och fint. Baksidan är inte så snygg. Och därför har jag tagit en tunn kartongskiva som jag gör ungefär en halv centimeter mindre runt om. Och bara häfta fast med sex häftor på baksidan. Det är inte så högt slitage på den. Det är mest att det ska bli jämnt och rakt och fint. Sådär, då är min platta färdig. Och då kan jag bara stryka med mitt lilla strykjärn. Och så ser den ut. Den är klar. Lycka till!